Ohohoj! Ohohoj! Fyfan! Nej, sluta! Hej Johan. Hej. Hej. Ja, vad är din roll i den här produktionen? Jag spelar rollen som chauffören. Han heter ingenting vad vi vet. Mer än chauffören. Sen så har jag ju på något vis blivit en person som gör en massa saker som inte syns. Och det vet jag inte om det heter någonting heller. Hitta på ett, om du får hitta på ett eget namn för det du gör bakom kameran, vad är det då? Kejsarinna. Föredrar du att vara framför eller bakom kameran? Jag tycker ju kanske mest om när jag får synas. Alltså. Sen tycker jag det är mycket av det som inte syns som också är kul att hålla på med. Men alla ska titta på mig. Men vi tittar ju på dig bakom kameran. Så det gör ni. Ja, alltid. Vad har varit den största utmaningen under hela den här processen, tycker du? Det är ju väldigt mycket som inte blir enligt schemat. Och som man måste få improvisera ihop hur man ska lösa och saker som måste göras en annan dag än det var tänkt och sådär. Det är väl sånt kanske som man borde fatta av sig själv att det blir så. Men på något vis så hoppas man alltid att saker ska fungera, men det gör de ju aldrig. Men vi löser det ju på något vis ändå. Är du en tveksam två? Ja, jag ingår ju i tveksamma tvåan under namnet Kapten Kanske. Jag är superhjälte. Faktiskt jobbar jag även som när jag inte spelar in film och sådär. Kombinerar då med superhjälte kombinerar med trubadur. Jag antar att Kapten kanske inte har riktiga superkrafter. Men om Kapten Kanske hade det, vad hade hans superkraft varit då? Kapten Kanske superkraft hade varit att kanske kunna flyga. Är det så att han själv inte vet när han kan flyga så han får chansa lite, eller? Ja, det är det som är det jobbiga. Han vet inte det? Okej. Det låter kanske som ett problem. Det låter kanske som ett problem. Kanske. Vad heter din kompanjon? Min kompanjon i Tveksamma tvåan heter Dr. Diffus. Och vad kan Dr. Diffus göra? Ja, det är lite diffust. Det är inte riktigt, har aldrig framgått alldeles tydligt. Utöver film och Tveksamma tvåan så är du en väldigt kreativ person. Vad skulle du säga är det du gör inom det estetiska området? Sen så har jag ju till exempel en liten barnboksentusiastisk sammanslutning som går under namnet Kristplatt Kaksnutt. En gång till vad det hette? Fyrbäbblans fanclub uttalas det egentligen. Va? Men det stavas Kristplatt Kaksnutt. Det här får vi nog skriva upp i på skärmen för publiken. Ja. Vi lägger in helt enkelt stavningen på det här jämte Johan här någonstans. Till vänster om Johan lägger vi upp stavningen på... Ja, det stavas Kristplatt Kaksnutt. Men det uttalas egentligen Fyrbäbblans fanclub. Vi är egentligen inte så noga, men om man vill säga Kristplatt Kaksnutt så går det bra. Och där har vi ju då, bland annat så har vi ju ett program som heter Du är inte klok barnboken, där vi brukar ägna oss åt att recensera, analysera om tillfälle uppstår, övertolka bilderböcker framförallt, men ibland halkar vi in på andra former av barn- och ungdomskultur. Och så har vi då även en bok som vi håller på att skapa som heter Ninja Rövardotter. Det är en dubbelt spännande historia, för det är ingen som vet egentligen vad den handlar om eller hur. Så det är ett samarbete mellan alla människor i hela världen. Så du får också vara med om du vill. Hur hamnade du här egentligen? Ja, det är mammas fel.
hon hade läst i Smålandsposten nämligen, tror jag det var, att det var ett gäng som hade startat en teaterförening i Växjö. Och så visade de det för mig och sa, kan inte det här vara något för dig? Och så tänkte jag att, ja, kanske det. Och så gick jag in på Facebook och konstaterade att de hade ju en Facebook-sida, den här gruppen. Och så var jag där och spanade lite och funderade på, kan det här vara någonting kanske? Och så vid något tillfälle så skrevs det att de sökte en skådespelare. En av personerna som fanns närvarande vid det här manusgenomläsningen då, det var ju herr Robin Sörbom. Woohoo! Så det var första gången jag träffade honom. Och strax efter det så skickade han mig ett meddelande på Facebook. Har du körkort? Frågade han. Ja, svarade jag. För det hade jag. Bra, sa Robin. Vill du ha en roll i min film? Okej då. Det kan väl bli kul. Så tydligen hade jag gjort någon sorts intryck på honom vid den där manusgenomläsningen. Så ja, sen var jag med i hans film. På något vis. Och det var kul. Vilken sorts roll skulle du vilja spela i nästkommande film? Den rollen jag haft i den här filmen, den har ju inte haft, den har haft väl ganska lite utrymme, så man vet ju inte riktigt vad det är för en person, och det kan det bli lite svårt att hitta liksom motivering och sådär, varför gör han som han gör och hur gör han det han gör. Och När man liksom ska säga, man har en scen med bara en replik i, då blir det väldigt, då är det just den repliken som måste göras rätt, och man hinner inte riktigt sätta sig i rätt stämning innan det är över. Och det är ju, det kan vara lite besvärligt på något vis, så att på något vis så skulle man ju kanske vilja ha en roll som man kan jobba lite mer med och komma fram till mer om vad det är för slags person. Man vill ju inte spela sig själv, för det är ju meningslöst på något vis. Eller inte meningslöst kanske, men det blir roligare att spela någon annan, för då får man ju spela. Men samtidigt så måste man ju på något vis, oavsett vem man spelar, hitta någonting som man kan relatera till. Så jag vet inte, men man vill ju, jag skulle ju gärna vilja spela många olika sorters roller. Så att man inte bara gör samma sak hela tiden. Det låter... Som sagt, variation.